Och då har Christian Prudhomme vinkat flagget och Tour de France 2011 är igång. Nej, det klarar inte. Det klarar inte. Det klarar inte. Det går inte. Yes. Klockan står på så fett. Oj, nej. Håll den uppe då, gutt. Var sker det? Det sker ute på höger sida. Vi ska det är många. Det är många och det är ju det är ju inte mer än 2 minuter sedan Otto sa det. Du må sitta föran det fältet där det sker. Se här, det är en till en gång till. Är det brems har ni inte bromsar eller? Rytter. Det fanns det med rätt in i Fletcha. Det är det bästa jag sett. Och så Hågeland som bara suser in I gärde bak där. Och nu blir det uppgör här. Nu blir det uppgör på Kammerset, det är jag säker på. Och föran. Bradley Wiggins ligger nere och håller sig till sin vänstra skulder. Nej, det är över för Bradley. Ja, jag är rädd för det. Det är tragiskt. Ja, det är fruktligt trist. Det är klart, den där känner Contador. Så har det varit en stor vält I huvudfältet I utförkörningen. Han är ju helt I svime. Det må väl lov att pröva 1 minut och 50. Kom då över. Tor går! Tor kör! Kom igen! Du har masse grepp! Ja, han sprang! Han sprang! Du verden, hvor hardt du har jobbet! Vi rister oss om hovedet! Tor Husov, du ett eventyr! Lord har jobbet, Maria! Vi har Jag gråter också.